Tjobrä! Vi ska börja macka. Brä. Vi ska göra en jag har aldrig. Emilia Nykan sitter här bakom och ska ställa frågor till oss. För att hon pussar och vill inte synas i YouTube. Titta här, vi har Sverige. Okej, okay, jag är svär duktig. Jag? När svår jag? Pussy. Men det är inget svärd ditt jävla. Okej. Okay. Jag är mongo. Jag har aldrig känt sig lite korkad för att det ryckte in dörren men det stod stopp. Men gud, Agne. Men gud, Agne. Men gud, vad jävla gång. Vad betyder det? Du visste fel. Vad betyder det? Va? Vad läser du igen? Vadå? Jag satt inte frågan. Jag har aldrig använt ursäkten, det är inte du, det är jag. För att avsluta ett förhållande. Joho, det. Alltid. Jag har aldrig gjort slut med en partner över sms. Men gud. Alltså när var liten. Oh. Ja. Jag har aldrig fått en nyårskyss. Nyårskyss? No, no, no. Yeah, yeah, yeah. No, no, no. Jag har aldrig badat naken med det motsatta könet. Men gud, Emilia, det har vi gjort. Motsatta. Old girls wanna be. Jag har aldrig ljugit med om hur många personer jag har haft sex med. Är oskuld. Jag har aldrig flörtat för att få en drink. Oh, baby. Jag har aldrig varit kär i en lärare. Alltså, jo, jag var liten. Jag var fett jävla kär i en så här. Så, det var egentligen min brorsas kompis. Men han blev assistent eller vad det heter. Vikarie. Oh, ja. Jag har aldrig försökt analsex. Folk som vill, men jag bara, Jag har aldrig gett min kompis komplimanger över deras nyköpta kläder, men i själva verket så har det avskitt dem. Du brukar lägga värre rapar. Fan vad jag slår dig. Nej, men det där är äckligt, det är fan fantaxåter. Jag har aldrig haft sex med någon jag träffat via Tinder. Sluta leka, Matti. Vadå, inte haft sex? Nej, men att alltså, jag leker att det är äckligt. Mamma, så blir det äckligt. Jag lovar. Vadå, jag har inte haft sex med någon från Tinder. Jag har aldrig spilt ut en öl eller en drink. Jo. Jo. Kolla på det. Nu. Tobre. Abdilen. Ja. Det ser fett roligt. Jag har aldrig tjuvläst någon annans sms. Är en jävla barnrumpa. Vad du säger? Jag är din barn. Kolla här. Det här ser jag det hela tiden. Det är en gammal gubbe. Mobbar mig för att jag har text och jobb. Jag har aldrig mensat igenom. Men gud, det gjorde jag idag. Alla drogerar. När alla kokaina. Du är lina.